välkomna tillbaka. Det är äntligen dags för oss att få vår triumf när vi till slut får segla in i Medelhavet. I starka vindar och strömmar fullkomligt flyger vi in i Gibraltar. Men för att komma dit seglar vi både i soluppgång och solnedgång, i besvärliga vågor och hårda vindar. Men till slut får vi äntligen göra en efterlängtad högersväng, eller för er seglingsentusiaster, jippa och rikta fören österut. Så häng med den sista biten av Atlantkusten och se när vi äntligen får utdelning för de senaste veckornas hårda slit. Satan vad strömt det! Så håll fast i relingen, för det här vill ni inte missa. Idag är en till sån där riktigt dimmig och disig dag i Portugal. Vi ligger ju kvar i vår lilla flodmynning strax söder om Lissabon. Där vi väntar på bättre tider tänkte jag säga, men bättre vindar i alla fall. Och för er som inte såg förra avsnittet så har jag ju lovat att vi ska ta oss igenom Gibraltar i det här avsnittet nu. Så att, ja, men just nu ligger vi kvar här. Vi hittade en jättegullig liten restaurang kan man väl säga inne på stranden igår. Det är rätt häftigt här faktiskt. Så det tänkte vi roa oss med idag. Framförallt om dimman och regnet lättar lite grann. Så att, ja, det blir nog ändå en bra dag. Nej, vädret var verkligen inte på vår sida för att ta oss till Gibraltar. Men för att inte säcka ihop fullständigt i väntan på rätt vind kändes det väldigt roligt att ta oss in till land och göra något annorlunda. Det var inte riktigt en restaurang, utan mer en klubb för portugiserna som bodde i det här området. Här samlades de för lunch och för att umgås. De serverade grillad fisk, sallad, bröd och soppa och så hade man med sig sin egen dryck. Och generösa som de var fick vi vara med för en väldigt överkomlig summa. Gud så gott det där var. Helt galet mätt. Det bara fortsatte komma mat hela tiden. Men så härligt, så gott. Nu har vi bestämt oss för att vi ska trotsa lite regn och rusk här och lämna våran trygga flod och bege oss mot Sines. Ja, som sagt, det regnar. Blåser lite men ska avta under dagen så att ja, dags att komma iväg.
blåst. Det var rätt jobbigt att ta sig ut ur flodmynningen. Men nu har vi ju rätt vinkel så det känns bra. Jag har massa delfiner runt båten och varje gång jag försöker filma dem så dyker de och fort jag stänger av kameran så hoppar de upp igen. Så att jag vet inte om jag har lyckats fånga någonting. Jag är lite sjösjuk också, men inte mer än att jag kan hantera det. Ja, sjösjuka. Den där känslan av att vara totalt utlämnad åt vågorna och man ångrar alla livsval som ledde en till en båt. Men det finns också något magiskt med havet. Så fort vågorna lugnar sig så gör kroppen också det. Illamåendet som nyss kändes oändligt försvinner nästan lika snabbt som det kom. Och plötsligt är man tillbaka, redo att möta och njuta av havet igen. God morgon på er! Då har vi för någon eller några timmar sedan lämnat Sines på väg mot Sagres. Vi har nästan ingen vind så som ni säkert hör så går vi för motor. Och så har vi gårdagens svall i sidan här så det är inte de roligaste förhållandena. Vi hade ju en ganska tråkig dag igår också, det var därför jag inte filmade så mycket. Men det ska komma vind här på eftermiddagen och då nästan gränsen till för mycket. Men till Sagres här så har vi 60-65 distans att gå idag. Så vi hade inte så mycket val än att sticka tidigt på morgonen även om vi visste att det inte skulle vara så mycket vind. Så att ja, vi tutar på här och hoppas att vinden ska komma men kanske lite lagom mycket vind vore skönt. Men så är det väl sällan. Ju mer vi närmar oss Gibraltar, ju mer verkligt blir det. Vi är snart framme vid ett stort delmål i vår dröm om att segla jorden runt. Vi är snart inne i Medelhavet. Där väntar en vinter med lugnare vatten och en sommar full av äventyr. Atlantkusten har inte varit någon dans på rosor, snarare som ett träningsläger för tålamod och envishet. Men nu, när vi nästan kan känna doften av olivolja och rosmarin, pressar vi på. Längre sträckor och längre dagar. För snart har vi gjort någonting riktigt stort. Då är det snart dags för oss att göra en jipp när vi ska runda hörnet här och ändra kurs från söderut till österut och ta sikte på Medelhavet på riktigt.
en fiskeverktyg. Vi har en tidig start igen, men det är riktigt skönt nu att ha kommit runt udden. Det är platt vatten helt plötsligt och vi kunde segla ut från ankringsviken, så det var en jäkla känsla. På väg till Faro idag. Vi har 55 distans kanske. Ja, så vi kommer komma fram i god tid och ja, det känns jätteskönt. Det är bara närmare och närmare kommer vi. Satan vad strömt det är. Först hade vi typ flera knop med oss. Nu har vi 2,5 knop mot oss. Och liksom båten går så här, så det står som att det är typ storm, men det blåser liksom ingenting. Men nu är vi igenom öppningen i alla fall här i Faro. Igår och har ankrat i en fin vik, eller vik, men ja, utanför så nu tänkte vi ge oss in till land och ta ett litet span och se hur det ser ut, och så åker vi vidare imorgon. Vi åkte in till Ilha de Colatra, en liten pärla strax utanför Faro. Ön är hem åt ungefär 800 invånare, mestadels fiskare och ostronodlare. På den här bilfria ön slingrar sig sandstigar genom små byar och skyddade sanddyner, där tiden tycks stå still. På sommaren förvandlas den här lugna platsen till en livlig destination där tusentals turister lockas av vidsträckta stränder, kristallklart vatten och traditionellt portugisiskt kök. Kanske de jättesmå så att de får plats i krukan. Eller inte så jättesmå, de var väldigt små.
Ja, de där har nog plats i krukan. Jag tror ändå att vi behöver slänga det där palettbladet vi har. Våra långa seglingsdagar fortsatte och vi gav oss av i alla väder och vindar. Vi kunde inte låta bli att känna oss stolta över vad vi hade åstadkommit. Snart har vi seglat hela vägen från Sverige till Medelhavet. Vi älskar vår båt Lyra, som både testat vårt tålamod och gett oss huvudvärk under den omfattande renoveringen. Men nu, när vi börjar närma oss ett stort delmål på resan, visar hon sin potential. Hon levererar fantastiskt. Under dessa 2500 sjömil har vi stött på många problem, men allt vi har installerat och reparerat har faktiskt fungerat. Den oro vi har burit med oss under resan håller nu på att släppa och ersätts, sakta men säkert, av tillit. God morgon på er. Klockan är 7 ungefär, 7:30 kanske. Vi har varit vakna ett litet tag redan. Stack redan i mörkret. Oj, I apologize. Så tror jag. Vi stack redan i mörkret och jag har stått här framme och hållit utkik efter fiskeredskap. Det är ju en hel del sånt här och det vill vi inte få in i propellen. Men idag siktar vi på Gibraltar då. Vi har en lång väg att åka. Vi seglade en bit, men just nu har vi vinden, ganska svag vind rakt i häcken. Så att nu får vi köra motor en liten stund här då. Så hoppas vi kunna segla snart igen.
Ja, nu är vi på väg in i Gibraltarsundet här. Och det är väldigt strömt. Vi har 2, nästan 3 knops motström just nu. Men medvind, så att det är väldigt choppy här. Så att det går långsamt framåt, men ja, snart hoppas vi vara ur det värsta strömmen här. Så, då har vi tagit oss igenom det värsta strömmen här och fått lite ström med oss istället. Och det är varmt och skönt, vi har ju vinden rakt bakom oss. Vi fick gå ut en liten vända för att slippa de här vågorna. Så nu ligger vi lite djupare än vad vi brukar göra. Så att här finns det väl en teoretisk risk för de där små späckhuggarna. Men det är bara någon timme kvar här, vi behöver ligga lite djupare. Så vi håller tummarna att våra sandhinkar här fortsätter få stå kvar orörda där bak. Ju närmare vi kom Gibraltar, desto starkare blev vinden. Det kändes som att naturen själv, tillsammans med Lyra, ville ge oss en sista knuff framåt. Som en stöd i vår resa och en hjälp för vår envishet och beslutsamhet. Nu kan vi se både Europa och Afrika. Rätt högt faktiskt. Det är en milstolpe. Väldigt snart inne i Medelhavet. Ja, jösses Amalia. Det blev rätt hetsigt här på slutet. Det har blåst upp till 27. Det har blåst upp till 27 knop och vi har revat allt vi kan. Vi har inget storsegel ute. Vi har bara vår lilla fock och vi gör 6,5 knop. Vi gjorde 5 på bara riggen. Men nu kommer vi faktiskt in i Gibraltar här. Vi har Gibraltarklippan där. Och vi ska hitta någonstans att ankra. Med det så har jag ju faktiskt fullföljt mitt löfte att vi skulle ta oss till Gibraltar i det här avsnittet. Inga orcas har vi sett.
Väldigt skönt. Då ses vi igen om en vecka. Då är vi på riktigt inne i Medelhavet. Det här var ett riktigt stort delmål. Ha det så bra så länge. Hej då!